Över i princip hela Sverige så läggs lokalredaktionen ner. Man tar Sörmlands Nyheter, fyra redaktionella tjänster bort. Lokalredaktionen är också Oxelösund stängd. Och det ser ganska dystert ut. Om man tittar på alla kurvor så kan vi vara helt överens om att den nuvarande situationen är inte bra. Och jag tror också att vi kan vara helt överens om att det kommer inte att vända. Alltså strukturerna kommer inte att förändras på ett sånt sätt så att vi vänder de här kurvorna. Utan vi kommer behöva göra någonting radikalt nytt. Om vi vill säkra demokratin i vårt samhälle, om vi vill säkra det som, vad ska man säga, den här samhällsbärande uppgiften som de traditionella medierna har, så kommer vi behöva lösa det på ett helt nytt sätt. Det har varit väldigt mycket så att journalister säger att vi vill att det ska vara som det är förut. Det tror jag inte kommer fungera. Det kan man jämföra med skivindustrin som länge hade inställningen att vi vill att det ska vara så här. Vi struntar i om ni hellre vill ladda ner musik eller dela musik med era kompisar. Vi vill sälja musik som vi tidigare har gjort. Och det gick ju åt helvete. Motsvarande tror jag att det går åt helvete med journalistiken om man tror att det ska vara som det var tidigare. Min största oro nu är att de mediehusen vi har fortsätter på den inslagna vägen med betalväggar och att man låser in sitt innehåll. För att vad man gör då är att man plockar bort det som alltid har varit lokaltidningens två allra starkaste framgångsfaktorer. Relationen och relevansen. Och backar man inte på det så har man snart gjort sig själv överflödig. Jag tror att lokaltidningarnas möjlighet att överleva i det här nya medielandskapet tror jag är att bli ännu mer lokala. Det finns något amerikanskt uttryck som är go local, go extremely local. För att under en dag när det händer en massa världshändelser och så får man reda på nyheten i alla fall i sin mobiltelefon. I den bästa av världar så skulle jag vilja att vi drabbades av en riktig jävla skogsbrand. Alltså, ni vet, efter skogsbranden så uppstår det ju ett nytt ekosystem. Alltså, det finns nya förutsättningar. Situationen vi är i just nu är att vi har några av de smartaste, starkaste människorna, några av de rikaste företagen fortfarande, för krigskassan är fortfarande stor. Vad de gör är att de har kört ner klackarna i backen, lagt i liksom handbromsen och gärna backen också, och försöker hålla tillbaka den här utvecklingen så mycket som möjligt. Vilket gör att det skapas inte utrymme och förutsättningar för det som egentligen kanske borde hända. De nya företagen som borde komma fram, de nya modellerna för granskande journalistik. Tittar man på just tidningshus så tänker man så stora ståtliga byggnader som ser ut ungefär som polishuset eller domstolen. Sådär. Och det tror jag gör att man främjar sig mot läsarna, kanske framförallt yngre läsare. Så att jag tror att det finns något bra på att de demoleras. Nu har de så att säga demolerats genom nätet, men de kanske även fysiskt också kommer att demoleras. Jag tror att tidningshusen behöver vara närmare gatan på alla sätt. Det finns många alternativa vägar att gå. Jag tror det är det vi ser hända nu också. Att ganska många som bryter sig loss ifrån det traditionella mediehuset startar ett eget litet, en egen liten sån här publicistisk kanal. Poängen är att när du krymper ner dina omkostnader och du utnyttjar dagens teknik till fullo så behöver du inte tjäna så vansinnigt mycket pengar heller. Det här handlar inte om företag som kommer att växa till hundratals anställda, utan det handlar om ett litet publiceringshus som du driver hemma i vardagsrummet eller utifrån kaféet. Jag tror att medborgarjournalistik, om man med det menar medborgare som tar reda på saker och skriver om det inom blogg eller så. Så det är ett jättebra komplement. Men du kan ju inte ställa krav på medborgare att de ska granska samhället. Du kan ju inte ha förväntan på att medborgare ska göra det. Jag tror inte att det är någon risk med att andra än traditionella journalister med journalistutbildning arbetar med lokal journalistik. Tvärtom så berikar det den lokala journalistiken. Dels växer upp lokala sajter där tidningarna har dragit sig tillbaka. Det växer upp lokala magasin i områden där inte lokaltidningen finns längre. Men det är väldigt små redaktioner. Jag undrar hur mycket kommer de att kunna granska? Hur mycket resurser finns det? Det krävs liksom en lite större sammanhållen redaktion för att fixa det. Jag är inte så pessimistisk när man säger att lokaljournalistiken håller på att gå under för att de etablerade medierna drar ner. Jag tror att behovet av lokaljournalistik
finns. Och det, om inte de stora etablerade, de traditionella medierna, gammelmedia som vi säger, om inte de kan fylla det så kommer nya aktörer fylla det. Här är då redaktionen. Steg in, varsågoda. Ja, det fanns ett hål. Jag upptäckte helt enkelt att det fanns ett hål, ett behov utav lokal bevakning utav Bjuvs kommun, det vill säga de här tre byarna Bjuv, Ekeby och Billesholm som det handlar om. Och då tänkte jag, jag startar en lokaltidning, men det får bli på webben. För att papper och distribution, det är ju det de stora tidningarna faller på, att det är så dyrt idag. Christer har gått igen, så kanske. En sån vill till. Ja, ja. Hur länge har du hållit på med det här? Jag... Sen 94. Sen 94. Det jag gör det är en blandning av kommunal bevakning och reportage. Allt alltså som journalistik innebär. Stort och smått. Inget är för litet, men... Det händer också ganska stora saker på en sån här liten ort, så att jag täcker hela spannet. Jag kan ju traditionell journalistik och jag tänker ju liksom och upptäcker saker som behöver bevakas eller som gör mig nyfiken, eller så får jag tips ifrån allmänheten. Och då jobbar jag som jag hade jobbat på någon av de gamla arbetsplatserna och gräver och ringer och frågar. Eftersom jag äger mig själv, äger Bjuvsnytt själv och ingen sponsrar eller kan styra mig, så gör jag precis som jag tycker att man ska göra. Och det går alldeles utmärkt för tillfället. Visserligen så finns det ju vissa människor som blir irriterade över det, små makthavare, men de kan liksom inte stoppa mig, utan att jag tycker... Det går förvånansvärt bra.